Ja, han har blivit lite gårdshund nästan här och trivs med det. Han gör nästan som han vill här naturligtvis efter några år här, ja. Och går ju alltid fritt här inne, även om vi kommer från trav på kvällen så. Vi kan gå och vända runt här i mörkret och kolla upp lite grann. Allt är lugnt under kontroll innan han går in till sig. Och han inspekterar lite och ser till att allt är som det ska och mår bra, han är kung. Vad är dina känslor för Fredrik? Ja, han är ju... Det där är svårt att prata om. Försök. Han är... Ja, en familjemedlem. Det är han. Och... Ja, han har... sett till att vi har upplevt fantastiska äventyr tillsammans. Husbo Fredrik har kört in 2,5 miljoner kronor på sina 213 starter. Och häftigaste veckan i karriären, den hade han 2012, då han både vann dubbelkuppen och blev svensk mästare inom några dagar. Ja, han krossade allihop. Jag tänkte, han var helt makalös den dagen, gjorde han. Helt makalös. Och 450 000 på en vecka? Ja, det också. Det var helt makalöst alltihop. Och så allt som det var som det vände upp och ner på världen. Han har ju betytt oerhört med uppmärksamhet och allt kring honom. Vi är ju Fredrik på något sätt. Det är ju bara så. Han har ju startat i loppen. Han aldrig har varit nämnt under loppets gång. Och sen när de har passerat mål så står han som vinnare. Fantastiskt. Fredrik är en sann gentleman som jag försöker efterlikna så gott jag kan. För han gör alltid som han ska göra. Han är otroligt lojal, Fredrik. Så exempel så, det är någon vecka sedan var det så. Och jag är ute och körde i snön. Och det gick ganska tungt så då gick bröstan av på kärran. Så jag tänkte att nu är det kört liksom. Jag tänkte då kommer selen bli ljumskad och börjar han slå och så sticker han. Så jag tänkte jag försöker att stoppa honom. Och då stoppar han. Jag sa till honom, han stod still. Men jag selade av hästen med vanlig remsele då, så det tog ju lite tid. Ja, han räddade egentligen både mig och sig själv i det tillfället, med sitt uppträdande. Men rätt typiskt Fredrik. Nu ska vi göra vår sista defilering, Fredrik. Det känns konstigt, hur det är. Man ska inte gråta för att man har höstbofrihet, utan de som inte har honom, de ska gråta. Den är det sin om. Ja. Gör så gott du kan, gubbe. Avslutar väl. Gör det alltid. Nu får du gå ut. Ja. Skakar så. Gör så gott du kan, David. Ja, vi ska göra det. Jättefin start fick han. Kom igen, Fredde man! Kom igen, Fredde! Kom igen, kompis! Kom igen, kompis! Jättebra! Han tog en där på mål. Ja, det gjorde han gick i mål med massa kraftig kvar. Vad härligt! Kalla oss! Vad skönt! Det var en värdig avslutning tycker jag. Hej gubben. Ja. Vilken pers. Nu blir du pensionär. Ja, skönt va? Ja, pensionär. Du har valt att låta Fredrik vara kvar hos Eva och Mats. Varför då? Ja, det har egentligen varit självklart hela tiden. Att han är ju hemma här. Så länge han vill och Eva och Mats vill så... För han var pensionär här. Han får väl lukta på lite blommor och må bra att vara chef. Är det skönt att slippa skiljas från dem? Ja, det är oerhört. Oerhört. Jag har nog följt med i så fall. En del hästar kan man ju ta det avskedet. Det måste man ju då. Men det finns ju vissa som man inte kan det med egentligen. Så är det ju. Han är hemma här? Ja, jag känner det så.